Ja, hej på er. Tony här. Har inte blivit så mycket till film idag, men det kan bero på att det fanns inte så mycket att filma överhuvudtaget. Den här blåsten har gjort det väldigt svårfiskat vid ån idag. Varit ute sen 12 kanske. Nu är klockan 2:15. En abborre upp och det är ju inte så mycket att skriva hem till morsan om. Och nu har vi provat lite olika ställen. Jag har provat fullriggaren, trapporna, utloppet där också. Och nu var jag ner en sväng och tittade vid husbilsparkeringen. Men inte gav det något heller. Det gav ingenting. Nu träffar jag på Niklas och vi drar upp i stan och får se om det händer någonting där. Ute vid Gävle strand så blåser det för mycket. Man får ingen kontakt med grejerna. Så jag återkommer med lite mer info efter vi har fiskat klart här. Ja, då var dagens fiske till ända. Det blev väl några borrar, men det har varit fantastiskt trögt idag. Vinden som har legat på har ju gjort att man haft limbågar som, ja, stora som en fotbollsplan. Vilket gör att man har svårt att känna betet. Testade av att fiska upp i stan. Det var lika tröstlöst där. Inte så mycket vind, men ingen fisk heller. Så att sista spurten åkte jag ner och gjorde vid Gävle strand. Närmare bestämt vid bron där nere. Vid Harris gamla båtplats och hade väl något känd där nere, men insåg nog snart att nu är det dags att åka hem. Så att nu tar vi paus några dagar. Imorgon ska det ju bli stormigt väder, värre än idag, uppåt 20 sekundmeter. Så imorgon blir det fiskfritt, ta i trä. Men vi återkommer när det har lugnat ner sig vädret.